Det är dansen gott folk. Alla är med den musiken. It's nice. Gott folk, välkomna ska ni vara till en helt ny säsong 9-video. Och självklart så har de slängt in nya skins i shoppen. För att det är så man gör varje säsong, när varje säsong börjar. Så, om ni har tänkt att köpa de här skinsen, återigen, så är ni välkomna att använda min support a creator-kod här. Chris Whippet, accept. Catching. Tack så hemskt mycket. Det här skinnet här, det är animerat så att det ser ut så här när man har det på vapnet. Kan man se? Kan man se hur man... Här. Så här ser det ut. Nice, nice. Oj, såg ni där på shotgunen? Där har ni den. Combat shotgun, allas älskling. Så, nu tar vi den här rackaren. Allas älskling var kanske till att överdriva. Så tar vi den här. Han ryggar av där. Fett. Den tar vi. Cryptic. Så gott folk. Så hoppar vi rätt in i en match nu idag. Gott folk. Välkomna. Jag har ju redan dratt intro så jag är dum i huvudet eller? Ja, vi kör en arena match. Och då tänker ni sig cringe whippet. Du kunde ju bara klippa bort det där. Ja, men det. Hade jag klippt bort det hade det inte varit lika roligt, eller hur? Vi kör en arena gott folk. Ska vi hoppa ner i vulkanen här? Jag har faktiskt inte ens varit i vulkanen. Åh, Gud hjälpe mig. Vulkanen Iris. Jo, jag har varit här en gång. Jag spelade med Saiyan och Kevster häromdagen. Och Bultis. Då hoppar vi vulkanen en gång. Jag dog på 10 sekunder så det var nice. Åh, Gud hjälpe mig. Det där var mängder som droppade. Nähe. Vart är alla som skulle droppa här då? No one. Där nere har vi ett vapen. Här har vi ett gäng med vapen. Oh, här är ett vapen, gott folk. Pistoler. Nej! Det där var min pistol. Det var bara så att jag råkade ramla ner, okej? Okay? Ge fan i min pistol. God damn it. Det som jag tycker om med det här är att man får tillbaks... Att man får tillbaks liv per kill. Det är väldigt, väldigt skönt. Måste jag säga. Sluta nu. Gud hjälp mig. Vad fan är det som händer? What the fuck is going on, my man? Jag behöver en hagel. Det här är fjantigt. Oh, jag tar det istället. Oh, jag tar det istället. Jag tar det istället. Vänta, han kom därifrån, va? Hon. Vänta, vart är det? Är det kista här under? Hej! Åh nej. Ja. Jag tar den då. Jag är inte så förtjust i den. Typ som jag är inte förtjust i den alls. Men... Jag tar den ändå, gott folk. Jag fick ju lite snabba mats där i alla fall när jag dödade dem. Vad får man nu för tiden? 50 av varje, tror jag. Det här vapnet dock. Den här pumpen. Den är jag inte förtjust i. Jag tar hellre den där. Oh, jag tar hellre den här täken som ligger där faktiskt. Undrar om man tar skada här i... Tackar. Så. Vergige. Nu tänker ni att jag är tokig här. Som hellre väljer en tack istället för den här nya... Vad fan är den här kistan? Är den på ovansidan? Jag är inte tokig gott folk. Jag bara tycker inte om den här nya pumpen. Hur många gånger ska jag behöva säga det till mig själv för att jag ska förstå? Många gånger, Whippet. Många gånger. Så. Den känns så himla o... Jag vet inte. I do not like it! Så gott folk, hur långt ska vi springa nu då? Varför ser jag inte där borta? 560 meter. Nice. Kan man ta den helikoptern och sticka iväg eller? Det hade faktiskt varit jäkligt nice. Tänk helikopter som ett fordon i det här spelet då. Holy shit. Oh, slurpen! Nej,
God folk, vi gör så här. Vi skiter i... Ska vi köra healing-gamet? Nej, vi kan inte göra det. Gud, vad tråkigt. Åh! Oh! Två slurps. Nice. Nu då? Ska jag behöva edita för att komma sig fram här? En kista till. Så! Nu sticker vi, gott folk. Jag tror att vi har tagit det mesta. Okej då, vi tar en kista till. Goddammit. Digel säger ju inte det vi vill ha. Ska vi ta bollen? Ska vi köra bollspelet? Det är fruktansvärt tråkigt med bollspelet. Det är bara att bolla sig framåt, men... Man får ju... Det blir ju några träffar då som man slipper att ta skada för om man skulle springa jämfört med om man har en boll liksom. Vi gör så. Vi tar bolllivet, gott folk. Vi lever bolllivet nu. Kan man? Så. Whew. Här nere lär det finnas kistor också. Oh, här var en stor blaui. Finns någon kista där? Här är en kista. Tredje first aid jag hittat. Det lär finnas en kista där uppe. Det är den fjärde första tiden jag hittar. Jag gillar inte att de har satt dörrarna så tight att man inte kan... gå in och ut. Här är en till kista. Har jag någonsin varit med om så här mycket kista på samma ställe? Den där stora blåa där och... Kan jag få snälla komma in i min... Hallå? Team! Här är spelet. Känns ju som att det är så sjukt mycket buggar. Hela tiden. Kista! Jag kommer dö. Jag kommer dö! För att jag kommer komma in sent. Har massa folk som tittar på mig bara för att jag har varit ute efter alla kisterna i det här spelet. Jag skulle kunna ta en kanonkula så kommer jag snabbt fram. Jag skulle också kunna glida in i en sån här vindtunnel så kommer jag också snabbt fram. Men det är inte lika roligt! Sjukt ändå att jag är redan på topp 25 här. Jag tänkte inte ens på hur många som var kvar. Där har vi någon som glider i en vindtunnel. Ser ni han? Hon. En rox tror jag det. Här har vi en annan människa. Ofta du förstör det. Det här är min. Du hade ganska bra med grejer faktiskt. Kan jag plocka upp dem här i farten? Oh, det kunde jag faktiskt. Nice. Jag tror jag måste reloada och sånt faktiskt. Det var inte... Släpp ut mig från bolljävlen där det ska väl räcka att jag trycker en gång, eller? Gud, hjälp mig. Problemet här med den här bollen nu är att den har ingen liv kvar. Nej, gud, fan! Vad är det här? Är de två, eller? Ja, det är de bara med. Det här är ju sjukt. Jag trodde de var en, vet du. Ha! Vem var det där? Det finns en risk för att de kommer skjuta ner allt detta nu. Nej, gud, hjälp mig. Sluta nu. Det är inte snällt.
Räkna inte snällt. Jag tänkte det här är fan inte snällt att bli dubbel... dubbelt fokad på så här. Han blev köttad av någon annan där. Åh gud, hjälp mig. Åh gud, hjälp mig. Jag är glad att han tog upp de här slushisarna innan han stack alltså. Oh. Jag tror att han sitter i ett torn här nämligen. Ja, han sitter i det tornet där. Okej. Okay. Där sitter du. Hej! Topp 15! Woo! Vad har vi gjort då? Vi har inte gjort så mycket va? Dörrar tre personer har gjort det va? Nice. Titta då. Pika, pika. Oh. Jag såg allt att du skulle pika din lille tratt. Vi sitter ju ganska så bra här dock. Tror att vi är inne i cirkeln här. Tre, två, ett. Pika! Ah! Hoppas ingen kommer från sidan här nu. Jag gör så. Eller bakom mig för den delen. Nej, det är ingen som är bakom mig nu va? Ha? Sitter du kvar där? Jag bara väntar på att den människan ska få och bråka med någon annan. Hopp! Hopp! Nej. Hon vill ju så jättegärna skjuta mig. Nu är det någon annan som vill bråka med henne. Det är nice. Det var det vi väntade på. Vem är, vad är det som händer där borta? Jag skulle behöva lite mer träd dock. Ja, jag älskar pop-up settings, alltså jag gör det. Jag älskar de här settingsarna. Man får så sjukt mycket material när man hugger. 13 kvar. Vi har jumpy pär i ägat folk. Bara skjuta ner den lilla rackaren från sitt lilla torn där. Så hon får ner och bråka med den andra snubben. Jag har ingen brottska här borta kan jag säga det. Jag har ingen brottska whatsoever. Och boom! Tänk om hon hade pikat där. Då hade hon varit dead. Ska vi fälla ner henne eller? Hej då. Nu får du bråka där borta. Hur långt ska vi hoppa egentligen? Dit är cirkeln. Den är över henne. Det innebär att hon också måste flytta sig. Vi har fortfarande ingen brådska här. Vi har fortfarande ingen brådska. Det här är arena gott folk. Då måste man spela så här. Nej, det måste man verkligen inte, men... kan vara nice att spela lite safe för en gångs skull. Försöka få en vinn istället för att bara pusha allting man ser. Köra arenalivet så att säga. Vi pushar till fots lite så här. För att jag tror inte att hon ser mig bakom trädet här. Jag hoppas inte på det. Jo, det gjorde hon. Ja, ah, det där snekhuvudet va? Skulle vilja tro det i alla fall. Ah, kom igen. Hej då. Undrar vad det där är för någonting, det där röret där.
Det roliga är att hon måste pusha till mig nu. Jag vet inte varför hon... Jag vet inte varför hon inte stack tidigare. Hon måste fortfarande pusha till mig. Goddammit. Är hon nere i... Jag tror hon är nere i... Fan, jag ser inte! Hatar att jag inte ser. Och så försöker jag kolla, du vet, runt det här. Det är så dumt, va? Vad fan är hon? Vart är hon? Känns ju inte så här jättelegit att hon dog i stormen dock. Där är du, jag ser dig. Ta det du ska då. Gör det. Gör det. Ta någonting då. Hon står bakom lastbilen där. Du måste också pusha snart. Jag trodde verkligen hon skulle ta någonting där. Kan du inte använda din chugg? Varför har du inte använt din chugg, människa? Jesus Christ. Det var fucking awkward fight alltså. Awkward fight var det. Lika awkward som det här kommer bli nu. I underläge, det här är inte så bra. Hur många gånger tror ni jag måste... Fuck it, vi skiter i allt. Vi gittar. Fan också. Det är ett proffskott, folk. Jag har ingen jumpy paddy heller. Men jag tror inte att han vet vart jag är. Så det är alltid något. Oh.
Jag har ingen material. Det suger. Medan den här människan har RPG. Nej. Kom då. Jesus Christ. Det där var mycket svårare än vad det hade behövt vara. Jag gjorde det mycket svårare för mig än vad jag hade behövt göra det. Gott folk. Spela aldrig så. Men å andra sidan, får ni en vinst så är det en vinst oavsett hur ni spelar. Så GG, jag undrar varför inte han använde sin rocket med. Han kanske inte hade med. Skitsak samma. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Och så får ni jättegärna använda mig som supporta creator-kod om ni har tänkt att köpa den här karaktären. Eller någon annan. Det är högst uppskattat. 5 kills, det var ingen high kill game direkt, men det var en win. Och i det här läget, gott folk, så är jag glad att jag ens får en win faktiskt. Hoppas ni tittar om videon. Vi ses imorgon. Ha det gott! Hej då!